Jag ska förklara hur mycket kattungen väger efter en vecka. Och då är det så att en vecka är lika med 7 dagar. Så då stoppar jag in en 7 här istället för x. Så då får jag att y är lika med 145 adderat med 12 multiplicerat med 7. Och det här är detsamma som 84. 12 multiplicerat med 7, det är 84. Så jag får att y är lika med 145 plus 84. Och det här då, det här blir 229. Så efter en vecka så vägde den här kattungen 229 gram. Så svar efter en vecka vägde kattungen 229 gram.